Så, då ska vi prata om den andra inställningen när det gäller BPAP som kallas för AVAPS. Och då ST från början är en tryckstyrd andning så är AVAPS en volymsstyrd andning. Genom att ändra då så får vi andra förutsättningar i själva inblåsningen i patienten och det kan upplevas positivt eller negativt av patienten. Men man kan manövrera mellan de här två och jag ska förklara lite hur de skiljer sig åt. När ska vi använda den här inställningen då som grund? Ja, patienter som är vakna, samarbetsvilliga och tolererar masken bra. Där är det med fördel så att man börjar med den föregående inställningen som heter ST. För patienter som är medvetande sänkta, som har haft svårt att tolerera ST-inställning tidigare. Där kan man med fördel gå in med ABAPS-inställningen. Det är ett lite annorlunda inblåsningsmönster. Lite mindre ofysiologiskt. Men accepteras i stor utsträckning hos patienter som är medvetande påverkade. Och då kan man också få den där garanterade volymen så att man inte behöver stå och titta på maskinen med jämna mellanrum utan man ser att det här funkar och då vet jag att patienten får volymen i sig. Vill man under pågående ventilation ändra inställning så går man bara till inställningen lägen, trycker på lägen och då dyker det upp fyra olika inställningar. CPAP, ST, TKV som är en tryckstyrd ventilation vilket vi använder ganska sällan, rent tryckstyrd som en ventilator eller respirator egentligen och AVAPS då som är den volymstyrda. Så om vi ändrar till AVAPS så dyker det upp en meny här nere där man tar ställning till ett par olika frågor som man som doktor måste ta hänsyn till. Och eftersom att det är en volymstyrd andning så innebär det att maskinen vill ha en förinställd volym att jobba mot. Till skillnad från ett tryckinställning som vi hade vid det föregående. Så vid AVAPS så räknar man på patientens storlek och idealvikt och räknar ut ungefär hur stor volym som den här patienten ska ha i sig vid varje andetag. Och man brukar räkna mellan 8-10 ml per kilo idealvikt. Och det finns, vid varje maskin finns det en lathund där man kan räkna ut exakt vad idealvikten är. Så om vi börjar den här inställningen så trycker på aktivera AVAPS. Då får vi en volym på 640 i det här fallet. Det motsvarar en ganska stor patient och för enkelheten skulle komma att sänka detta nu för att det blir svårt att hantera här. Så nu kommer maskinen att stegvis börja jobba sig upp mot den här volymen. Den lägger alltid ett expiratoriskt tryck på 5. Den kommer att röra sig inom ett inspiratoriskt tryckintervall på mellan 10-26. Och det medför att patienter som antingen är fibrotiska och har en dålig compliance eller patienter som har KOL, emfysem och har en väldigt god compliance att de täcks inom detta intervallet. Och intervallet här syftar till att vi ska kunna nå upp till den volym som vi har förinställt. Vi når inte alltid dit, till exempel patienter med väldigt stor kroppshydda eller grav fibros så kan man behöva tumma på de här tryckinställningarna för att nå volymerna som vi har velat ha. Men oftast så når vi fram här. Så det som är det viktiga att ta hänsyn till när det gäller AVAPS är når vi den volymen som vi har velat ha men också är läckaget acceptabelt. Därför att om läckaget är för stort så kommer maskinen tro att volymen är uppnådd men patienten har inte fått luften i sig. Så därför måste vi se till vad är läckaget, hur fungerar ventilationen tillsammans med patienten. I övrigt så skiljer sig inte inställningen här uppe. Utan pipet, alltså det vill säga topptrycket, ligger mellan 10 och 26. Det är den inställning vi har. Vi håller oss inom tryckinställningen för att nå vårt tillagvolym. Vi ser att minutvolymen är hög och fin. Gärna över 8-8,5 för att ventilera patienten ordentligt. Vi ser att patienten triggar en del av sina andetag. Inte lika många. Och vi ser att läckaget är noll eftersom att vi har en konstgjord lunga här. Så ser det ut. På samma vis som vid den föregående inställningen så kan vi ändra syrgasinnehållet genom att modifiera FiO2 genom att trycka på pil upp eller att snurra på knappen här uppe. Det man också kan ta hänsyn till är hur många andetag i minuten patienten ska dra. Vi ser här att det är 22 andetag i minuten och det är grundinställningen som vi har satt in här. Det är ju ganska så snabbt och hos vissa patienter där vi vill se att de andas själv så kan vi ju sänka den till kanske 10. Därför att då ser vi att patienten andas och drar lite tidigare. Och om de inte gör det så räddar maskinen det andetaget genom att initiera det själv. Så take home message är att en vaken patient som samarbetar börjar med ST.
vara vaksam på läckage, se att den tidalvolymen man vill ha nås. Är patienten medvetande sänkt och inte har tolererat ST-inställningar tidigare, då kan man gå med AVAPS. Titta på att volymen nås, se att man har acceptabla tryckinställningar och se att läckaget är så litet som möjligt.